Vem högg ner Josefs träd? Jag var i mitt rum när mamma plötsligt kom in. Gissa vad, Sara? Vi ska resa, vi ska åka till en plats som heter Borneo. Var ligger Borneo? Frågade jag. Jag hoppas att det låg längre ner på gatan där affären som säljer min favoritglass låg. Borneo ligger ett helt hav härifrån, sa mamma med ett leende. Bäst att du börjar packa. Vi kommer vara borta hela sommaren. Va? Skrek jag. Men jag kan inte packa en resväska och jag vill inte åka till Borneo. Jag vill stanna här och äta daimglass hela sommaren. Min mamma tittade på mig som om jag var galen. Det finns ingen daimglass i Borneo och vi åker imorgon. Ropade jag. Jag grät under hela middagen. Jag grät på flygplatsen. Jag grät på flygplanet. Även fast flygvärdinnan försökte trösta mig med papper och målarkriter. Jag sa bara, jag vill inte måla, jag vill äta daimglass. Vi kom fram till Borneo och jag skrek, jag vill ha daimglass. Det är så varmt här. Nåja, du får helt enkelt vänta 2 månader som mamma. Hela första veckan stannade jag inne på hotellrummet. Jag vägrade gå ut. Till slut sa mamma till mig, vi ska åka till regnskogen idag. Vi kanske kommer att få se elefanter. Vill du följa med? Fnös jag, men till slut massade jag mig ur sängen och klädde på mig. Vi tog bussen från stan ut till regnskogen. Vilka stora trädet brast jag när vi kom fram. Alla vuxna började fotografera och lägga upp på Facebook och Twitter. Det var så irriterande så jag gick iväg och kom längre och längre bort från guiden. Men närmare och närmare träden. Helt plötsligt tittade en elefant framför bakom ett träd. Hej, sa elefanten. Kommer du från en Disney-film? Frågar jag. Nope, jag är Yusuf, sa elefanten. Jag bor där. Jag visste inte att elefanter kunde prata, sa jag. Jag pratar bara när de vuxna som tar selfies inte är i närheten, viskade Yusuf till mig. Jag höll koll tills alla vuxna försvann längre ner på stigen. Sen hade jag och Yusuf den bästa dag någonsin. Vi plockade blommor Och utforskade i skogen och plaskade i vattnet. Sen slängde vi oss ner på marken, låg mot varandra och tog en tupplur. Jag visste inte vad klockan var när vi vaknade. Allt jag vet är att jag hörde ett högt tramp, tramp, tramp. Josef hoppade upp på fötterna. Spring, viskade han. Vi sprang och sprang genom skogen. Bakom oss hörde vi hela tiden tramp, tramp, tramp. Saker föll runt omkring oss och vet du vad det var? Det var träd. Någon höll på att hugga ner träden. Varje gång det föll i marken hördes det höga ljudet. Trump, bump, dump. Till slut kom vi fram till slutet av skogen. Varför fäller i alla träd, ropade jag. Det kommer att förstöra ditt hem. Jag har hållit på med det här länge, sa Josef. Han såg väldigt ledsen ut. Men varför då, frågade jag. De vill göra sig av med skogen för att odla palmolja. Vad är palmolja, ropade jag. Vem i hela världen vill ha palmolja? Människor äter palmolja hela tiden, sa Josef. Han såg ännu ledsnare ut. Nej, det gör vi inte, protesterar jag. Vi äter sånt som köttbullar och makaroner med ketchup och glass, speciellt daimglass. Vi äter aldrig palmolja. Precis då kom guiden och alla de andra vuxna mot oss. Mamma sprang fram till mig och började skrika. Här försvann du bara sådär. Josef vände sig om och flydde in i skogen. Oroa dig inte, Josef, ropade jag efter honom. Jag lovar att aldrig äta palmolja. Aldrig. Resten av resan tjatade jag på mamma om att vi måste sluta äta palmolja. Josef räknade med oss, förklarade jag. Jag ska berätta om det här för alla mina lärare och alla mina vänner.
Jag längtar efter att få åka hem. Äntligen var det dags. Vi åkte till flygplatsen, satt på flygplanet länge och sen var vi hemma i Sverige igen. Jag ska berätta för alla om palmoljan, skrek jag högt på flygplatsen. Men jag frågade först mamma om jag kunde få köpa en daimglass. Så vi gick till butiken och jag fick köpa min älskade daimglass. Bara för skojs skull läste jag listan över ingredienser. Socker, mjölk, choklad stod det. Och sen palmolja. Jag kunde inte sluta skrika varje gång jag åt en daimglass förstörde jag Josefs hem. Mamma, hjälp, skrek jag. Oroa dig inte, sa mamma. Vi kan göra något åt det här. Vi tog bussen direkt till Dimes huvudkontor och jag frågade efter högsta chefen. Varför hugger ni ner träden i Josefs skog? Krävde jag att få svar på. Nej, vi hugger inte ner Josefs träd, lovade chefen. Nej, vi använder bara palmolja som inte skadar Josefs träd. Men vem är det som hugger ner dem? Då skrek jag. Mamma och jag tog bussen till Pepsis huvudkontor och frågade dem samma fråga. De lovade också att deras palmolja inte skadade Josefs träd. Men jag såg att de blev röda i ansiktet när de sa det. Till slut sa mamma att vi kunde fråga om Starbucks högg ner Josefs träd. 5 dricker de stumma kaffe, skrek jag. Vi åkte dit. De blev riktigt arga på oss. Vi är hela samma medborgare i detta land, sa det irriterat. Hur vågar ni anklaga oss för att hugga ner Josefs träd? Men jag såg att det blev röda i ansiktet. Jätteröda. Sen sparkade ut oss, så vi bestämde oss för att åka hem. Om alla säger att de inte hugger ner Josefs träd, hur kommer det till att Josefs hem ändå blir förstört? Frågade jag min mamma. Jag ska vara riktigt flitig i skolan och lära mig undersöka saker. Och när jag får reda på vem som hugger ner Josefs träd ska jag berätta det för hela världen.